Välkomna till Entré Fantasy inför omgång 22, en dubbelomgång. Det är originaltrion på gott och ont som sitter i studion idag. Det är jag vid rodret, Lennart och Andreas. Välkomna. Tack så mycket. Hur Tack står det till? Nej, men det är strålande. Det är lite pirrigt. Det är ju dubbelomgång som sagt. Och agnarna ska skiljas från vetet och jag är lite rädd att jag är vetet just nu. Liksom. Så att, nej, men det är... Det, när jag såg ditt lag här där framförallt så men då började jag känna att jag har ju planerat lite så här halvdåligt inför den här omgången. Ja. Sen ligger jag ju efter för att jag ställde till det i våras och det är därför jag kan planera som jag har gjort nu. Men ja, det ser fint ut för min del. Jag har ju börjat få hopp och tro i den här säsongen igen. Ja. En lång säsong. Det är en lång säsong. Men, trodde jag inte i omgång 10. Nej. Kan man kolla tillbaka på om man vill det avsnittet. När du glömde trycka i ditt chip. Ja, exakt. Men vadå 22an? Skitkul. Omgångarnas omgång egentligen. Mm. Speciellt sett till bieffekterna av en omgång 22. Som vi hittar i omgång 23 och 24 med lite... Och 25. Och 25 med lite tomma matcher. Och sen kör vi lite dubbel igen. Mm. Det var men snart 2 veckor sedan vi kollade allsvenskan, njöt av allsvenskan. Hur har ni haft det? Har ni följt landslaget? Faktiskt. Det, jag svårt tänkte att inte ha gjort det med allt som har skett. Precis. Ja. Man tänkte ju att det här känns ju ganska iskallt. Men sen satt man ändå där och tittade. Och, Azerbaijan borta var ju... Holmgård. Ja, där fick man ju spänna fast sig. Alltså. Men Estland, där såg det lite bättre ut, absolut. Ja. Så vi... Och såklart lite infektion där med... Det var ju reklam för Paradise Hotel mot Estland, men det var ju lika mycket Paradise Hotel i landslaget. Ja, verkligen. Det var som att Janne lämnade och det liksom... Det som fick honom att lämna, det var det man sökte hos efterträdaren. sen vilken sida man ska ta det där debaclet, det lägger jag inte en sekund på. Jag tycker båda har gjort det dåligt. lite så. Ja, den ena pratar för mycket och den andra ljuger ju liksom. Ja. lätt skadad. Lätt sagt, förenklat. Mm. Ja. Nej, men inte det här programmet för det. Men ni har följt det. Suget på allsvenskan antar jag. Ja, det är enormt faktiskt. Ja. Och alltså både ur ett fantasy perspektiv men även alltså personligt också att liksom få gå på matcher. Jagar ni guld eller Europa? Europa. Ja. Nej, bäst i stan går vi för. Ja, fint. Vi är med. Det tror jag ni löser. Ja, kanske. Japp, vi har gått igenom min punkt hur mår ni här. Så vi går vidare helt enkelt. Jag tänkte, trevligt. Ja, trevligt. Mm. Och vi ska prata lite kort om senaste omgången. Vi tar upp Lennarts lag och poäng. Så här såg det ut då. Ja, gubbar har då sedan dess blivit rödmarkerade. Ja, det var inte så kul då. Det är inte så kul nu heller. Det ser ut som kyrkogård. Ja, precis. Ja, nej, jag vet inte om man behöver orda så mycket. Det var väl få glädjeämnen där. Boda var väl bra. Besara kapten. Ja, nu var han vice i och för sig. Men... Strud kapten, exakt. Andreas kapten. Ja, nej, men fick du inspå, eller? Ja, men lite. Jag var inne på den också. Att Mjällby kommer slakta HBK. Men sen fick jag vatten på min kvarn då när du drog det, den reken. Så, det var sista du behövde för att... Ja, den räddade ju upp mig någorlunda. Jag vill väl helst prata om framtiden. Ja, men det jag är också, i mitt fall är nästan värre. Vi hoppar över Andreas, för där har vi glada grejer att titta på. Så tar vi mitt lag. Jag har ju ett frikort aktiverat och gör en pissomgång. Sen ska det ju sägas att det frikortet gjordes ju för att kunna göra den här dubben så gott som det bara går. Så jag pudlar lite, men stor kapten även här. Det var så länge sedan den omgången, jag missade knappt hur match slutade. Men de gjorde sitt mot HBK i alla fall och sen chansade jag lite med Olden Larsen som jag ville ha i dubben. Som en liten spets och kanske någon som sticker ut lite. Ja. Annars är det med. Ja, det var ju svagt sett till frikort men å andra sidan sitter du ju i ett riktigt bra... läge nu. Det är väl nu du ska skörda. Ja, sen hoppades jag väl på lite mer. Men det tog du, Andreas. Mm. 20 poäng mer än så tror jag det blev. Vi tar en titt på det. 72 pinnar. Hoppsan. Ja. Jag är också Stroud, men Besara och han, återigen, hjälper mig där bak. Är besviken på att Mjällby inte får nollan. Lyckas liksom släppa in mål mot Halmstad. Det ska ju typ vara fysiskt omöjligt att göra det. Men det gjorde man på ett lite halvdråpligt sätt. Bolin bra, Jocke Persson bra.
Vasic hittar väl nätet också mot Elfsborg där, om jag inte missminner mig också. Ja. Mitt lag innan frikortet är ju mer eller mindre identiskt med detta. Så jag hade väl tagit en liknande poäng. Får se om det som är lite jobbigt nu, vi kommer till, det är ju Bussanello. Lyckas stänga av sig själv. Och det var det sista jag behövde, tyvärr. Mm. Men ja, vi kommer dit. Jag är absolut nöjd med min omgång. Jag tror jag hade plats 1400 tror jag i Sverige. Då plockar man i alla fall lite placering, i alla fall där jag ligger. Mm. Så efter en otroligt dålig start på den här säsongen. Så det är med igen. Med igen? Ja. Före snäcken skulle med det vara definitionsfråga, med igen. Men vi är lite så. Ja, nej, det var kul när du sa att du skulle vara före snäcken. Sen beror det ju inte på kanske dina resultat att det inte har blivit så. Det är två om det. Där har han hjälpt till. Mm. Vi ska gå igenom våra takes, tänkte jag. Till och med jag har en take för dagen. Mm. Men vi börjar med din. Då vet man att det är allvar. Ja, det är allvar. Poäng ska tas. Och vi börjar med Lennart som... har fyra mer eller mindre kaptensval eller kanske givna spelare inför dubben, antar jag. Ja, men precis. Jag tänker att det kan ha varit en del som brände sin buss i vårens dubbelomgång. Jag kan inte prata. Men, och då sitter man här och vill fingra på dubbelkapten istället. Och då känner väl jag att de här är fyra trevliga gossar att sitta på. Beidou spelar ju en fotboll som imponerar stort. Gurra Lundgren är en av få som aldrig byts ut i Gais. Tycker ändå att AC börjar växla upp och det är just den där 1,2% val som lockar. Sen är han ju dyr och man kan ju argumentera för att Hugo Bolin kommer spela lika mycket kanske eller mer och kostar hälften så mycket nästan. Mm. Så där får man ju se hur man väljer. Men, och sen tycker jag att Inossa, visst han vacklade lite i form nu innan uppehållet, men jag tror att just vilan här gjorde honom gott. Och som jag sa till Blomman innan, han bör ju vara fridlyst i startelvan utifrån att de vill sälja honom till rekordsummor. Så jag tror att han spelar så länge han inte är riktigt dålig så startar han. Missminner jag mig eller missade AC straff i playoff? Ja, de missade straff borta mot Sparta Prag. Och det var väl AC? Det är jag är mer eller mindre säker. Ja, jag är lite säker. Lite läskigt. Mm. Ja. Men kriset tar väl om man är på planen då? Jag tänkte precis säga det. Jag tror det. Mm. Det är väl känslan. Det är väl ingen. Nu måste bara tänka snabbt. Men det är väl ingen där som är och hugger. Botheim har tagit straff, men då är ju varken AC eller Kiese varit känslan bra. Var ju också att han tog straffen för att nu ska han äntligen få göra mål. Ja. De gav väl typ botten mer eller mindre. Och jag kan säga att det var AC som missade straff. Mm. Fint. Mm. Snyggt. Men som sagt, jag tycker ändå att han börjar ändå komma upp i prestationer som är likt med den gamla AC. Mm. Och sen nu när AC är borta så andra behöver ju ta plats ännu mer. Och han kan ju göra det om han är i form såklart. Mm. Jag tänker det som att men på gott och ont så har ju ni skickat in väldigt liknande text. Så vi tar din och så fyller vi med det Lennart har sagt. Andreas, fyra eller till och med fem spelare tror jag vi ska få titta på här. Ja, men det blev ju fem till slut. Ja. Harala kring. Ja, vi skulle in med Finn också tänkte jag. Mm. Men Beidou, Hult, Isak Kiese Thelin, Harala och Inossa. Ja, jag resonerar väl som så att Beidou kan jag bara hålla med. Jag tycker Beidou är enormt bra, också enormt imponerad av Elfsborg att de lyckas behålla han över fönstret. Mm. Det trodde jag inte. Jag tycker att han är en av seriens bästa på sin position och tar straffar. Ja, kanon. Jag tycker att Hult är kanske en av de mest givna i hela spelet inför omgång 22 om man har den möjligheten. Ställs mot HBK borta, Peking hemma. Jättebra. Mm. Hult ser ut som 5 plus under Hiljemark och kommer upp i banan. Kiese Thelin, har man möjligheten att ha han så tycker att han är bra. Malmö kommer inte ha något Europaspel under den här dubben utan det kommer efter 3 matcher från och med nu. Och dubben är 1 och 2. Och sen så har vi Djurgårdens nya finne Harala som sett jättebra ut hittills. Från Ilves tog de väl han efter conference playoffet där. Mm. Så han liten kantboll, det är inte säkert att han startar båda. Skulle kunna göra. De har lite skadebekymmer i Djurgården så jag tycker han är bra. Och Inossa har vi väl mer eller mindre pratat om hela säsongen känns det som. Jag tycker att Inossa, precis som du sa, fått välbehövlig vila. Känns som en av de mest liksom, lätt
tränade spelarna i hela Allsvenskan kan se han spela 90-90. Ja. Typ så. Eller i alla fall 90-80 eller vad vi nu. I alla fall respektabla minuter för att man ska kunna gå på han. Ja. Och har ju fått, inte bara Rygaard bakom sig. Rygaard har blivit bättre. Men har också fått in Lars Holden Larsen bakom. Mm. Så jag spår väl lite gamla Häcken faktiskt här under hösten. Ja, utan Europaspel kontra de andra topplagen. Flera av dem i alla fall som ska kampera vad är det, 8 matcher där ute. Ja. Det är tufft alltså. Och Häcken kan bara blåsa på. Och, ja, förlåt. Ja, dessutom har vi 2 hemmamatcher. Så precis, är, precis. Man ställs mot Blåvitt i derbyn. Nästa match och sen är det Djurgården hemma efter det. Och jag måste säga så, Häcken, jag tror inte jag varit här sedan de spelade dubbelmöte mot Heidenheim i Conference League. Så jättebra ut i båda matcherna. Var ju bättre över 180 mot dem. Mm. Så Häcken har något bra på G och det blir väl norskens enda chans att rädda sig kvar på tränarpositionen också, tror jag. Mm. Alltså det är så svår dubbelomgång för att Malmö är kanske det, eller kanske Malmö är det absolut bästa laget. Men de har knepiga matcher. De har The Guys som släpper in ganska få. AIK som släpper in, ja, oklart, men till och från ganska få. Samtidigt möter de AIK och Guys som inte gör några mål. Mm. Och sen har du Elfsborg som har kanske, enligt mig i alla fall, absolut bäst matcher. Men där är det lite svårare att gå på vem. Och, eller kanske där det är lättast att gå på vem, även fast det liksom inte är det bästa laget. Och sen, ja, så många parametrar du är inne på som jag tycker jag ställer till det i alla fall i form av det ni pratar om i kaptener och en dynamisk duo. Men, speltid Malmö. Ja. Visst, de ska ha 3 matcher i Allsvenskan innan de spelar i Europa, men ja, saker har hänt. Nanasi har lämnat och Bolin har tagit en jädra roll i det där laget. Mm. Men betyder det att han spelar 180 förmodligen? Ja, jättesvårt. Det där, men så här, först och främst så tycker jag att det är kul att det blir så här. Det måste jag ändå säga. Att det inte blir alls för statiskt då, och man liksom kan planera 100 år innan. Mm. Men alltså, Malmö, absolut jättebra fråga. Nu kommer de in, man kan säga så gott som nollad i form av belastning och så vidare. Det är klart några har varit på landslag och så vidare. Men ändå, så här, helt okej. Okay. 2 matcher, relativt kort varsel. Mm. Ingen Europa. Och då behöver jag inte ens förbereda Europa, för de har Häcken innan hemma, tror jag. Ja, det är det. Malmö har Häcken hemma innan sin Europa-match mot Rangers. Så det beror på hur man väljer. Frågan är ju då, AIK borta. Det blir, alltså, det blir det bästa som man kan ställa upp, men det är ju ingen snack om att de kommer göra det. Nej. Sen är det Gais-matchen då som hamnar i kläm. Mm. Vad gör man då? Samtidigt kan man då vända på och säga, okej, men ska jag sitta med Gais då? För Gais har liksom VSK borta nu i helgen. Mm. Och sen så har man då ett Malmö som man kanske tummar lite på rotation. Vad innebär det? Är Malmö mycket sämre än OT? Kanske inte. Men... Nej. Mm. Ja, var landar man där liksom? Alltså jag vet själv... Nej, jag tycker det, och så är det liksom, jag har hört en sak om alla lag som dubblar spelar blankt sen. Mm. Men så är det ju inte. Djurgården och Häcken spelar ju i omgång 24 när Malmö, Gais och Elfsborg och med flera inte spelar. Exakt. Så det är skitsvårt. Ja. Vi går på min take, tänker jag. Ja, och lämnar duo för någon sekund. Jag ska dra buss och den kommer se ut något sånt här, och jag argumenterar för att det är den bästa bussen. Niklas Hult, mest given, går, eller behövs nog inte ens diskuteras. Malmö som sagt möter AIK och Gais. Jag tror det är 2 lag som möjligtvis kan spela mot Malmö utan att göra ett enda mål. Så där vill man ha backar. Frågan är bara vilka som spelar. Bussen är avstängd. Ja, Pontus Jansson kanske är en av de få givna. Mm. Ja, sett i speltid så är väl han mest given i den backlinjen. Så därför tycker jag han likt Hult blir ganska så gjutna i en buss. Elfsborg har bäst matcher enligt mig. Jegbe, ett jättefint val. Danielsson tar straffar, det står lite mellan honom och Stål. Mm. Men jag tycker om man har råd att Danielsson kanske är en promille bättre än vad Stål är. I form av att han också tar straffar och är 100%. Ja, och lite mindre konkurrens där också på den positionen. Va? Ja, men exakt. Han kommer spela till 100%. Ja, jag skulle säga det. Och sen ska man hitta en försvarare i Häcken. Mm. Och det finns ju inga attraktiva alls. Alltså det är liksom 7:e säsongen man säger Hovland. När man pratar fantasy och BK Häcken. För att det är den enda spelaren man vet spelar. Ytterbackspositionerna blandas ju och ger mellan att det egentligen är en försvarare i spelet. Eller en mittfältare som spelar där. Mm. Hammar borta.
lite oklar skadesituation där, i alla fall här och nu. Mm. Men har ju varit skadad i alla fall. Mm. Så ja. Men det är väl dags för Hovland att knoppa in någon nu igen, va? Ja, och Hammar har varit borta så länge, så även om han, för det står ju i alla fall att han borde komma tillbaka under den här tidsperioden av säsongen. Ja. Men svårt att se att han kliver in från start om, eller kanske. Men... Kanske, det var ett bra uppehåll nu. Det beror på om han... Hur redo han är. Ja, jag har inte läst något kring om han ska vara tillbaka i alla fall. Mm. Nej, men de har Lod också. Mm. Det känns som att jag tror, alltså Hammar går nog inte in och startar första. Nej. Och kanske inte andra heller. Så det är de fem backarna jag tittar på. I andra dubbellag har du Geis, där kommer man ju från, alltså om man inte bygger för en buss och inte gör det perfekt, då är det klart att Wengberg kan vara. Skulle man inte kunna gå för en Geis-back i bussen? Inte före, tycker jag inte. Det finns ingen som gör mer poäng i Geis-försvaret än vad Hovland kommer göra det på förhand, tror jag. Alltså det är ingen som gör något framåt. Det är ju Wengberg, men det är, vad är det? Kanske en ass den här säsongen? Det skulle ganska skralt med offensiva rider där ändå. Och då är det ju Malmö och det är ändå Västerås borta. Exakt. Ja, och så som... Jag säger, alltså, om man sitter på Wengberg så är det jättedumt att byta ut. Men jag som ska optimera för en buss tar ju Hovland för. Ja, det håller jag med om. Sen tycker jag absolut man ska ha Geiser i laget. Gurra Lundgren, given tycker jag. Och sen... är det ju för sig svårt med rotationen där. Ja, men Krasniki kan vara fin. Ja. Om man sitter där. Det är också en avvägning man får göra. Geis har så Djurgården efter dubben och sen blank. Mm. Medan Häcken inte har blank, men har sedan Malmö och Bayern borta. Jo, men det är också det. Alltså, jag har ju velat, om man nu ska jag ligger lite blicken. Efter i vår liga, så jag har ju funderat på, finns det chanser och dagar där jag hade velat ta tre Elfsborgsbackar, bara för att jag tror verkligen att de kommer göra sitt jobb de här två matcherna. Ja. Mm. Men de spelar ju inte 24. Jag kan inte ha för... jag måste ha tre från Djurgården och tre från Häcken i mitt lag. För av de som dubblar så kommer de spela även i 24. Ja. Så det har varit en väldigt svår avvägning. Vi ska titta på lagen snart och diskutera det mer. Men vad känner ni på föran annars då? Om ni hade haft båda chippen likt jag har, som ska tänka dra en dynamisk duo senare. Du har, du och bussen. Ja. Hade ni hellre dragit en duo här och sparat en buss? Jag ser bara inte någon gång där bussen ska kunna platsa. Nej, det är jag. Dynamisk duo är ju så mycket lättare att hitta en väg. Precis, jag är samma som dig. Så duon får ju bli där när det är dags för Sirius och Norrköping, va? Mm. Spela dubbel. 25. Alltså det finns ju om man vill sticka ut, men då är det ju en match var. Och här får man ju såklart avväg. Men 26an. Mm. Är ju otroligt. Djurgården har Kalmar hemma, Bayern har HBK hemma, Malmö har Värnamo hemma, Mjällby har VSK hemma. Mm. Mm. Du kan göra en buss där. Absolut. Men det, då är det en match. Mm. Mm. Men en match behöver inte alltid vara sämre än två hemma. Nej, det är liksom... så bra matcher. Alltså, alla mina lag som dubblar, alla mina spelare som dubblar har ju en svår. Mm. Minst. Ja, och sen så ska kanske inte ens. Ja, men sen ska de överleva då 23, 24, 25. Mm. Medan man kanske 26, vissa av de där lagen som jag just rabblade upp, har rätt så gynnsamma avslutningar på serien. Mm. Så då kan du sitta med dem utan att det blir kostsamt. För det får man ju också väga in mer än bara en omgång. Vad händer? Vad blir konsekvensen av att, av att jag optimerar för den här omgången? Mm. Men det är inte alls lätt. Jag hade nog gått på duo här. Eller bussen här, om jag hade haft båda kvar. Och sen nog gått ändå på duon i 25-man. Mm. Och typ kört Jocke Persson Sarri. För mig är det ju omöjligt att göra något annat än som att jag liksom har dragit frikort för att det ska göras. Så det är ju lite för perfekt att inte dra bussen nu. Ja. Nej, köp det. Entré. Fantasy görs i samarbete med Rekat. Och klart, Lennart Sandahl, vad har vi för spel för veckan? Många fina matcher den här omgången. Till exempel AIK Malmö. Men jag tittar framförallt på Häcken mot IFK Göteborg. Häcken gick inte vidare i Europa, men gjorde det väldigt bra mot Bundesliga motstånd. Blåvitt ser ju allt för taffla ut ett år till och jag känner nog att Häcken kommer blåsa över de här på hemmaplan. Mitt spel blir Häcken att vinna minus 1,5 mål till 2,50 och spelar 3,65. Fint, Lennart, och tack. Rekat och klart. Tänk på att du måste vara 18 år för att spela. Och har du problem med spel, då finns stödlinjen.se. Vi ska titta på våra lag som vi har inför omgången. Jag ger ordet till dig, Lelle. Och du kommer tycka det här är jobbigt. Ja, det men här är ett gäng som ska spela dubbel. Förklara hur. Ja, nej, men planen är ju att spela bussen. Och...
Busanellos avstängning. Jag hade ju planerat för att ta -4. Så illa sitter jag. Jag har ju redan bränt mina frikort och lånelag och hit och dit. Så att, fan vad det spenderats. Ja, men du har gjort det. Det har jag gjort för att jag har känt att det har varit fel på. Så att jag har behövt två renoveringar som inte har varit liksom inför en dubbelomgång utan tidigare än så. Så det är därför jag sitter lite i trångmål nu. När jag behöver egentligen byta fler spelare. Mm. Och Stål får ju såklart sitta kvar den dubben. Men sen måste det in 4 nya. Så att jag måste ta -8 här känner jag för att kunna göra den bussen. Eller så behåller jag Straud och hoppas att han gör någonting mot Djurgården. Men, eftersom att han är så offensiv. Men det är en sinnessjuk kantboll att köra Straud mot Djurgården. Ja, det är ju så trist match. För att hade Straud haft ett annat möte eller liksom HBK hemma, då hade han ju varit lika bra som en dubbelback. Mm. Ja, ja. Exakt. Nej, men så, det ser väl så där ut. Jag har ju några som spelar dubbel i övrigt då. Lundgren och Botheim och någon till. Så att, jag får helt enkelt hålla tummarna för min buss, vad det nu blir. Men den kommer nog se snarlik ut din där med Hult och någon, någon till från Häcken och så vidare. Så att, ja, det här kan bli problematiskt, men jag hoppas att jag får stryka med hyfsat i alla fall. Mm. Och sen, för du har också duo kvar. Ja, duo kvar, så det ska sägas. Och den ska då användas kanske nästa dubbel då? Ja, men så lär det bli. Det luktar dubbel Sirius där, eller? Tim Pritcha ändå. Oh. Norrköping har ändå ett par offensiva som kan vara med. Det är skämt om att Nyman inte spelar två matcher på en vecka. Mm. Men det är omöjligt. Det är inget skämt. Han är ju, nej, absolut. Men jag menar, det är klart vi kan ha fel. Ja, absolut. Ja. Absolut. Men det är väl favorit på att han inte gör det. För annars är ju Nyman ett jävla val. Ja. Han har ändå kommit igång. Oh. Han gör ju mål. Men han är som en mumie, för fan. Jo, han har ju gjort mål. Ja. Jo, absolut. Han har gjort över 10 mål i det laget. Det är helt otroligt. Alltså, det är inget fel på fotbollsspelaren Nyman. Så, men han är skadad. Ja. Eller känner någonting. Tyvärr hela tiden. Ja. Alltså, han hade ju tänkt vad han hade spelat om han hade liksom haft en kropp som hade tyckt om han mer än vad den gör. Det är klart det är så. Han är ju grym. Men han får ju en match. Alltså om jag ska ta mig till Peking, vilket jag nog inte kommer göra, så hade jag nog försökt göra allt för att liksom ta reda på om Nyman har chans till två starter eller ej. Alltså, han har ju spelat, om man kollar lite tidigare, dubbland spelade 90-90. I våras, i någon dubbel. Det har jag gjort. Mm. Så, absolut. Det beror kanske lite på Norrköpings tabelläge också. Har de råd. Men vad ska man spara honom till? Det är ju till en avslutning såklart. Alltså, ja, absolut. Alltså så här, det är klart att Nyman kan spela 90-90. Det är det. Men jag känner bara så här, givet den historiken, även om det har varit helt okej i år, så blir man drar ju sig lite för. Mm. Och kanske peta in han i en duo när det dubbas. Mm. Det är väl mer så. Ja. Nej, mitt andra alternativ hade ju varit att göra tvärtom. Att köra dubben nu och buss Sirius Norrköping. Men ja, då sitter jag med på tal om stökiga spelare i sista omgången. Ja, nej. Då är det nog bättre att ta bussen i en vanlig omgång. Kastigen till blir den absolut bästa valet. Då vet man att det är tufft. Amen. Ja, Andreas, dynamisk duo väntar. Ja. Givet, eller? Nej. Jag har ju vacklat lite här på morgonen innan vi spelar in. Mm. Och kikat lite på lånelag. Jag har ju lånelag och du har kvar. Mm. Vi tar upp ditt lag i bild och så... Ja. Ja. Varsågod. Ja, jag vet knappt var jag ska börja eller avsluta. Men jag har ju ett par byten. Jag har två byten kan vi säga här. Jag har nästan 4,5 miljoner på banken. Så det finns lite resurser i alla fall. Jocke P och Besara tror jag faktiskt att jag kommer behålla som enkelspelare här. Och att Bussanello blir avstängd var inte bra för mig heller kan jag säga. Jag sitter med Botheim sen innan. Ja, det är ju vad det är. Det vet ju ni också. Våra allihopa som lyssnar. Jag kommer nog sitta kvar på han. Jag ska chansa lite mot dem. Och köra han. Vasic kommer nog få gå, tror jag. Eller han kommer inte vara i startelvan. Jag tror jag kommer behålla han. Mm. Jag tror inte han tar mycket mindre poäng än vad någon dubbelmålvakt gör. Här, för vi har pratat om det. Vem ska hålla noll? Ja, Elfsborg kanske. Men de skulle... Jag är inte helt trygg med vilka de ställer i målet i båda heller. Där är det, vet inte.
Målvakter tar ju aldrig jättemycket poäng heller. Nej. Så att man ska byta på det känns ju onödigt. Ja, men Hult ska in. Det ska han absolut. Och jag tror att jag har bestämt mig att Beidou ska in. Mm. Det är väl de två som är first and foremost, tror jag. Så om du då tar en dynamisk duo, då är det på de två? Alltså man, jag kan ju chanser att göra det. Om jag vill. Vilka fler hade du i din take? Det var ju Inossa. Han är ju inte i laget. Nej, han kan eventuellt också komma in. Mm. Hugo Bolin? Ja, han är ett alternativ. Mer än Kiese eller Botheim? Nej, alltså så här. Min take var ju om man väljer fritt vilka man har. Jag sitter ju med Botheim. Hade jag haft Isak Kristelin så hade han varit en av dem. Mm. Men jag har inte riktigt råd att göra raka bytet över. Litar inte på Botheim. Alltså vet du vad? Jag är inte helt omöjlig på att bindla Botheim när vi väl kommer till kritan. Jag skulle kunna testa det. Ja. För alla vet ju att det är liksom, när han är i form så är det en av allsvenskans bästa anfall. Mm. Han är mer av en hattrick-skytt än vad Kiese Thelin är. Ja, det går i stim. Och vi kommer alla ihåg hur det gick i förra dubben. Mm. Vem som gjorde tre, vill jag minnas. Ja, då var ju Kiese nästan lika bra, tror jag. Ja. De var väl... De som framförallt kommer jag ihåg att jag satt med parkerbussen och de som satt med duon. Ja, de flög. Mådde bra. Ja. Jag vet, för jag tycker det är svårt vilka man ska ta. Men Hult kommer vara min första kapten. Mm. I det. Mm. Den är spännande. Ja, och vi tar en titt på mitt lag. Här har vi nog 11 spelare, i alla fall 10 som det ser ut just nu, som klart. Går ut till dubbelspel. Och det är så vi har lagt upp det. Det är så enkelt att Stroud ska bli Hovland och så har vi en 5-4-1. Jag skulle ju också kunna göra ett till byte, för jag behöver ju, alltså jag har ju en dubbelspelare för mycket då med egentligen. Alltså jag skulle kunna lägga in en singelspelare någonstans som jag sedan vet får spela när de andra blankar. Får se om jag tycker det är värt nu eller om de minusen redan kan tas någon annan gång. Ja, det kommer bli en buss. Det är inte så mycket att diskutera här egentligen. Jag hoppas och tror verkligen på att de få chansningar som gjorts i form av Häckenspelarna på mitten och Åslund kanske lite, att de går väl ut. Du tror Åslund inte får så mycket speltid? Nej, Åslund är väl inte helt såld på faktiskt. Däremot så gillar jag ju dina Häckenval skarpt med Lars von Larsen och Agbonifo, heter han det? Agbofino? Det är fel båda två, tror jag. För jag tror det slutar på Rifo. Ja. Men vi har inte satt sig. Nej, problemet är dessutom. Uppesbacke. Ja. Men gillar han skarpt? Ja. Det är väl, jag tänkte säga Häckens nästa storsen. Det är det nog inte, för det kanske blir Nossa före. De som tittar på programmet tänker, ni ser väl vad det är i bild. Men vi gör inte vi det. Vi gör inte det. Bilden är så långt ifrån oss. Vi har sån tv som är... liten. Det är en monitor, är det? Ja, men det är 19. Tycker man ser FU på slutet. Ja. Hur som helst. Gillade valet. Ja. Mycket spännande. Mm. Och Lars von der Larsen vet vi alla vad han kan göra. Han har väl haft en halv tuff session ute på kontinenten. Men tillbaka och kan han bara hitta hälften av det han presterade senast i Häcken så kan det bli mycket bra. När folk har sina omgångar så brukar alla lag se väldigt lika ut. Nu gör de inte det. Nej. Så det kommer verkligen skilja sig i tror jag någon gång. Men det ska bli väldigt kul. Bara så att jag har hymmet på topp. Det är ingen som har. Mer eller mindre känns nej, och den är väl också så här? Nej, jag tror inte att den är alls tveksam. Du gillar den? Ja, jag gillar den. Ja. Mm. Sen får vi se. Men, nej, jag tror han spelar båda. Ja, det gör han ju. Han tycker han är dålig. Dålig, okej. Okay. Nej, tappat på. Men jag har ju suttit med hymmet också. Herregud. Men jag tror man ska inte underskatta landslagsuppehållet här. Att blanda lite, träffa familjen, åka någon weekendresa och sen komma tillbaka. Det där tar han en riktig sportchef. Ja, men det tror du det kan bra se. För Karlberg. Ja, så är det. Så är det. Kan ja, men jag tror du är kan få se. Det första gången vi pratar om Karlberg i det här programmet. Det är ett annat program, vi bara pratar om Karlberg. Vår älskade Superettan-podd inleds alltid med Karlberg. Ja, det är bra. Den ska man lyssna på. Ja, det är bra. Men det tror jag ändå gör att spelare som var ur kan vara tillbaka in i ganska gott slag. Man har fått lite andrum. Mm. Det ska sägas också att när det väl blir 12 dubbelspelare, när Stroud blir Hovland, så är det förmodligen Åslund som kommer sitta kvist. Mm. Inte för att jag vill det, utan för att alla andra... Men han känns, jag håller med Blomman, att han känns lite... Ja, han har gjort en del poäng, men... Lite för långt bak, tycker jag, att han landar. Och sen inte så, övertygat fullt så. Det är väl inte två starter på hand? Nej, det är tveksamt alltså. Eller? Tror du det?
det är svårt. Alltså likt er har jag också varit på landslagsuppehåll. Så det är dags, liksom att, ja, dags att ge sig in i den där. Ja, jo, absolut. Grejen. Men jag har skrivit ner Blommans bindel här. Det blir ju ingen Blommans bindel den här veckan. När man väl tagit sig till studion får man inte glänsa. Exakt. Det är ju bäst på distans det där segmentet. Det är då, ja, det är det verkligen. Det är då du träffar rätt. Kan jag få lite återupprättelse att jag faktiskt, alltså sett till att jag började säsongen svagt, ja, i alla aspekter, ja, i det här spelet. Så hitta tillbaka lite. Ja, ja, absolut. Strud senaste klass. Mm. Alltså, ja, den är den var. Jag tror framförallt det handlade om att du var först på tanken. För i slutändan så tyckte jag att det var rätt många som satte sin kapten där. Ja. Men du var väldigt tidig med att säga det. Och du hade rätt. Sen fanns det många andra som också blev bra. Men ja. Absolut. Jo, men Persson och Bolin. Det var, ändå, ja, det var ändå modigt att sätta den på en Mjällbygubbe. Mm. Ja, speciellt med tanke på att de inte hållit nollan sen Sundsvall. Vad har vi för kaptener den här veckan då? Ja, alltså. Till så, den som bara spelar en vanlig omgång. Niklas Hult. Niklas Hult? Ja. Ja, Beidou skulle jag ta. Jag har ju, kommer inte ha någon kapten då med min buss. Men ja, Beidou hade jag tagit. Då är det fem. Ja, fem. Mm. Jag säger också Beidou för Niklas Hult. Du sa innan att han, du kände att han var rätt så given för de flesta typ, mm, innan vi började spela. Jag tror inte han är det. Jag tror det är nog nej, jag säger inte att han, nej. Jag säger inte att han är given för de flesta. Jag säger att jag, alltså jag anser, okay, honom att han ska vara given. Mm. Och alltså för men de flesta. Om vi säger så här då, tror men du han blir det, det vet jag tror inte. Tror att folk, kommer Bido vara topp tre mest cappade? Ja, det tror jag. Den gången. Alltså jag tycker att Elfsborg överlägset har bäst matcher. Ja, men det har de ju. Ja. Och där är det ju bara två spelare. Och Niklas Hult tycker jag har kommit in i den där diskussionen sent. Jag tror inte folk ser honom lika given som Beidou. Nej, och sen en back, jag menar. Det är väl kul. Det är kul, men jag menar, jag tror folk ser det som en risk. Att det inte blir nollor och inte poäng heller. Så därför vill man ha offensiva spelare. Men Hult är ju en offensiv spelare. Jalal då? Nytt kontrakt? Mm. Inte som kapten. Inte. Jag bara slänger ut. Jo, jag vet, Snäcke nämnde något program. Kan vara men kan också. Som sportchef, ja, nykritat. Ja. Ja, men frid och fröjd. Ja. Beidou vill lugn, ju bort. Landslagsuppehåll och nykritat. Ja. Som han mår bra. Och jag menar, där, hans enda konkurrent höll på sig med en snudd på, ja, Fricken. Mm. Är ju ständigt baksida. Mm. Men i Häcken, i Nossa pratar om inför. Mm. Det tycker ni inte låter helt dumt. Nej, Lolda, som du kallar honom. Lars Olden Larsen. Han går väl under det? Jag tror ja, men det kanske inte alla vet. Nej, absolut. Från och med nu är han Lolda. Ja, han gick, rätta mig fel, visst gick han in direkt mot Peking. Ja, han spelade ju 65 eller något sånt där. Och Rygaard ser ut att vara i gammal god form. Ja. Vet ju alla som har sett det här programmet vad jag höll på med för början av säsongen. Vem är mera liksom framskjuten av de två? Det är Rygaard, eller? Jag vet faktiskt inte. Och sen Malmö, vi pratar om att det är AIK guys. Det kan bli två lag som kanske inte släpper in så mycket mål. Det kan också vinnas med 5-0. Sover vi lite på Malmö? Eller? Ja, det känns så. Men det handlar ju om att vi inte vet vem som spelar. Mm. Hade man vet att vi kan spela, klart det hade varit mest tre givna i laget. Mm. Men ja, alltså Bolin känns ju riktigt läskigt att vara utan. Tycker inte Botheim och Kiese känns lika läskigt. Alltså IKT tycker jag nog ändå kanske den, om jag får välja fritt, som jag tar först i Malmö. Mm. Det måste, alltså, han prioriteras först. Nu vet jag att nu har alla sett mitt lag och jag har Botheim istället. Men det har jag ju bara hamnat. Ja. Mm. Utan nu pratar jag allmänt om man, ja, det om blev man ju fritt. Rotation och Europa, då spelar, ja, inte, men exakt. Spelar inte Kiese. Jag kan se Kristelin starta båda, faktiskt. Jag kan göra det. Mm. Jag kan se Botheim starta båda också. Men jag tror att det är större chans att Kristelin, jag kan se Bolin startar båda, men inte helt. Alltså Axel Barnevich verkar ju vara fortfarande mil ifrån. Jag vet inte vad han har gjort egentligen i sommar, men det verkar ju vara dålig form, ja, sagt. Och Rydström är inte, han verkar inte helt nöjd om man läser mellan raderna i intervjuerna. Nej, alternativ finns ju så mycket där. Hade det varit Peking han gick tillbaka till, har bara lirat direkt. Ja, liksom. Men exakt. Men det är det så här, AC som du nämnde tillbaka och liksom kanske det gammal god form, men är väldigt bra. Mm. Och så finns det liksom 10 till som är med. Ja, det går ju inte riktigt motiverat att spela igång honom när andra är så pass mycket bättre just nu. Colin Rössler, minns ni att Snäcke pratade upp honom inför den här omgången? Nej, ja. Tror också Nils Zetterström? Nej. Nej, Rössler vet jag i alla fall att han var inne. Men han sitter på två gula, va? Jag tror vi gick igenom gula. Kolla det. Ja. Så det är er som lyssnar på den som man kanske bör lyssna på egentligen i den här studion. Som ligger detta i vår liga om man nu fortfarande gör det. Bara ta det i beaktning att Colin Rössler faktiskt har två gula. Så
kan ta ett i första och sen inte spela andra. Nej, visst. Den är inte omöjlig. Ja. Varför? Mot ett hetsigt AIK. jag snackar har debatterat det här mycket. Jag tycker inte att Rössle är något super. Alltså, jag fattar att han kostar 4,9. Eventuellt att starta. Men i Malmö går man ju inte och letar för att det ska vara billig peng. Nej, men startar han båda då? Nej, det tror jag inte är 100% på något sätt. Nej. Det är ju bara Pontus Jansson som är 100% startar båda. Ja, och då känner jag sig, vad fan ska jag med Rössle till då? Han tar ingen bonus heller. Nej. Han liksom mål. Det står att jag knoppar in den typ. Nu gick vi långt. Ja. Vi ska kolla på kommande lite snabbt. Vi har ju pratat om det i säkert 45 minuter här. Men ja, så ser det ut. Vi får två älvor och det är två ganska så ointressanta. Ja, just det. Förlåt. De möter ju ett lag också. Ja. Gais Västerås. Ja. Gustav Lundgren startar. Krasniqi startar. Wängberg. Wängberg startar. Resten är oklara. Ja. Och ingen annan sitter man på. Nej. Man i Västerås då? Skitsamma, man sitter väl inte där? Ja, men... fråga Lella, han sitter ju med Boda. Ja, men han får väl kanske vara kvar då. Jag kan inte ta minus 12. Det är så sjukt att sitta på Boda i den här gången. Boda det... har varit fin för mig ändå. Jo, jag vet, men jag menar bara med alla gubbar man kan sitta på det här spelet den här omgången sitter på Boda. Ja, det, är lite... det har något, jag tycker det. Det är lite svagt, men nej, det hjälper oss inte alls mycket. Det är väl om... jag har ju Al också, Olmström, så jag hoppas att han startar nu. Men då kommer han inte starta mot Malmö säkert, så det är... det är inte så mycket ord om. Nej. Det här vet vi om. Och sen, vad blir det på söndagen där va? Ja, då är det ju fem matcher på rad som ni ser som alla ska spela igen. Sex matcher till och med. Malmö, Kalmar, Värnamo spelar. Ja, det är sex matcher. Så det är AIK, Malmö, Djurgården, Mjällby, Sirius, BP, Häcken, Blåvitt, Halmstad, Elfsborg och avslutas med otroliga matchen Kalmar, Värnamo. Mm. Ja, där får man ju en del av sina poäng. Och sen går det några dagar och sen ska man inkassera de sista. Ja, exakt. Gais Malmö, där Malmö får en dags mindre vila än Gais. Mm. Vad det nu är värt. Men ja, jag vet ju vad jag ska göra på söndag i alla fall. Mm. Och måndag också för den delen, men söndag framförallt. Tror vi alla har ganska bra koll på vad du ska göra. Tror vi kommer göra något liknande. Vi tittar in tabellen. Vi börjar med den stora, den som drog igång innan säsongen. Ja, och som det brukar se ut så har vi Snäcke i topp. Som är på Rivieran. Som är på Rivieran, shoutout till Snäcke på Rivieran. Han har ju verkligen käkat gott, men verkar också ha käkat något knepigt. För tankar som skrevs i chatten igår. Ja. Solsting. Solsting, ja. Verkligen, han verkar... Han tagit ut segern i förskott, det är därför han är där. Ja, jag tror det. Han, han tog också landslagsuppehåll. Ja, det får man säga. Och kom hem med liksom... Vad skrev han som kaptensval i duon? Det var väl lite på... Med en klackspark kanske. Ja, men om du pratar om något annat i 30 sekunder så det ska kan jag göra, absolut leta upp. Snäcke ligger först och sen har vi Mattias, vi har Gustav, jag tror det står Malte. Ja, med en hel del namn vi känner igen. Men vi lovade en sak i förra veckan och det var att vi ska också såklart ta en titt på våran hösttabell. Vi drog igång Andra chansen. Andra chansen som är en liga där... jag, Lelle och Andreas satsar på. Absolut. Och den ser ut så där i topp. Ja. Andreas, du får ta över här. Ja, tyvärr är jag inte topp. Men vi har en Mattias etta, vi har Kristoffer två, Daniel trea, Hampus fyra, Johan femma. Kollar vi till oss här i studion idag? Ja. Kan vi göra? Ja, men absolut. Ligger på plats 16. 16? Ja, otroligt. Tätkänning. Tror jag du hittar med att lämna några hundralappar bak där. Jag gjorde nyss en kontroll F. Vilket är det man söker. Ni var inte på första sidan. Det känns som vi kommer behöva gå igenom några sidor för att kanske tyvärr hitta. Tyvärr inte på andra heller. Nej. Inte på tredje. Nej, bra tv där. Ja, framförallt långt program. För ni var inte på sida 4 heller, så vi skiter i er. Ja. Det var det. Lennart och Andreas, en jädra omgång framför oss. Det känns som att vi många har suttit här och sagt att nu ska man, agnarna ska sållas från vetet. Vi har många slutat som vetet, men jag hoppas på annorlunda den här gången. Vi gör så gott vi kan. Mm. Ja, absolut. Och ska vi skicka med något? En varsin grej man inte får glömma då, inför 22-an. Börjar du så ska jag tänka ut min. Ja, men då säger jag så här, gör inte som Harry
klicka i det där jävla chipet. Gör det här och nu när ni kollar på det här programmet. Ja, jag kan säga mitt chip är iklickat. Ja, det är sant. Mm. Mitt är faktiskt inte det, så jag ska göra det efter programmet. Ja. Och då säger jag att glöm inte att titta ändå på avstängningsläget om vilka som riskerar att vara avstängda i andra matchen. En bra pass. Mm. Och jag säger så mycket som håll koll på att om ni likt mig byter in spelare och liksom ett helt lag som dubblar, tänk på att endast det är Häcken och Djurgården som spelar 24, så där måste ni ha tre av varje. Annars har ni inga spelare som spelar 24. Nej. Ja, det är så maxar ni dubbelspelare trots Häcken och Djurgården möter varandra och kanske inte har de bästa matcherna, så måste man gå dit för att de spelar även i 24. Mm. Mm. Tre okej tips ändå. Ja, men det landade ganska väl. Ja, men glöm inte chippet. Alltså gör en hel säsong. Komma till omgång 22, ligga rätt bra på det. Och sen så är klockan 15.00 på lördag. Ja. Mm. Och du ser inte en enda liksom gånger två eller X3. Eller, alltså, ställ påminnelse. Sitt inte på en bar i midsommarkransen och ring din kollega mitt. Gör inte det. I frustration. Tack för den här gången. Det här har varit Entré Fantasy inför omgång 22. Stort lycka till alla där ute. Vi hörs igen nästa vecka och summerar. Ha det gott så länge.